Djurgården tillbaka i Allsvenskan efter bortaseger i Ludvika. Efter OS-tragedin i Japan, nu tar Tuffe Uffe Samuelsson nya tag i NHL. Efter 0-0 mot Bulgarien, nu kräver England Glenn Hoddles avgång. Och möt Roland Nilsson som ville sluta. På onsdag gör han sin 99:e landskamp. God afton. Vi inleder med grattis till Djurgården. Varför det då? Jo, Djurgården är klart för Allsvenskan i fotboll nästa säsong. Det behövde seger i bortamötet med Ludvika. Det blev seger och nu kan inget lag hota längre trots att två omgångar återstår. Om en liten stund återkommer vi till glädjen i Ludvika. Fullt lika glada miner är det inte i England idag. Efter gårdagens mediokra insats i EM-kvalet mot Bulgarien, bara 0-0 hemma på Wembley, ropas det nu återigen på förbundskaptenen Glenn Hoddles avgång. Vi har fått nog av Hoddle, basuneras idag ut av Englands största tidning News of the World.